ikväll att vi skulle jobba lite grann med en, ja, som jag tror, säckpipslåt från Gagnef. Gagnef, det ligger ju då liksom mitt i korset där Västerdalälven och Österdalälven möts, va? Och sen blir Dalälven. Så om det räknas som Österdalsmusik eller Västerdalsmusik, det vet jag inte, men den känns ganska västerdalig, om man säger så. Men jag spelar den ett varv, får vi se om det är någonting att ha. Den går i D-moll. Säckpipa, för att man kan låta lösa A-strängen vara med väldigt mycket, precis som en säckpipa som har en pipa som ger en och samma ton hela tiden. Okej. Där har vi liksom själva grundmelodin då. Sen när man spelar i tempo så blir det ju lite mer saker som händer. A-strängen med.
Lindlöfs D-ström. Så att det är alltså att låta de lösa strängarna vara med. Kan i första reprisen går också. Där spelar jag på A och E-strängen med stråken då hela tiden. Västerdalarna, det är ju att det går att spela oktav, som är ganska vanligt i västerdalslåtar. Men då tar jag inte så mycket lösa strängar, det finns inga. Och det finns A-strängen, i andra reprisen finns A-strängen. Avslutar med att ta den i något slags tempo.
vad nu det ska vara. Vad har vi? Det ska inte gå för sakta. Idag. Slut för idag. Vi ses när vi råkas.